Nu blinkar den där, ja. Jaha, då står vi på plats här på första sträckan i SSRs rallysprint. Och du, vad heter du? Eva, ja. Du hade inte åkt rally förut, men herregud, då är ju folk i varenda bil här. Ja, nästan. Ja, vi ska se, jag ska ta ner din mick där bara, så hör jag det bättre sen. Ja. Så gör vi, och så gör vi så där, för nu hörs det på filmen med, ser du? Ja. Så du får inte skrika. Då får du skruva ner. Ja, det kan vi göra lite så där. Men du hör mig bra. Ja, jajamensan. Ja. Jo, det är ju de där lamporna där, nu skymmer han, men det räknar ju ner, så man kör ju på varje minut, ja. Normalt sett. Men nu ska vi ju veta att det är rent innan jag ger mig iväg, det är dumt om det står någon efter vägen. Precis. Men idag är vi funktionärer. När man är föråkare är man ju inte tävlande, utan då är man funktionär. Mm. Så man ska ju egentligen ha en uppgift, nu är det ju så väldigt väl arrangerat det, men på en rallysträcka där det är många mil i skogen, då ska du ju kolla så att pilarna står rätt och avspärrningar och publik och lite sånt där. Mm. Så att det är sånt man gör då som första föråkare. Man kan till och med få stanna och säga till på någon ställe kanske, hörru, det här får ni fixa till eller det här får ni flytta er. Ja. Men nu ska vi ju bara köra igenom, för här har de ju koll på grejerna ändå. Det är liksom på mammas gata. Ja. Och så att folk förstår att det börjar nu. Så nu tror jag de väntar bara funktionärer på att få klarsignal att de här standardbilarna som åkte igenom, att de har åkt ut och inte finns kvar på banan. Ja. Sen blir det nog en och annan gubbe vi får väja för kanske. Ja. Det är värre på vintern, vet du, när de har ungar på pulker och sen ska de upp i snövallen och så rycker de upp pulkan och ungen sitter kvar på vägen. Ja, precis. Det är otäckt, jag har varit med om sådana grejer. Ja, det är ju inte så otroligt. Det är inte så smart. Nej, det är det inte. Ja, nu får vi hoppas att den här bilen funkar. Han har ju krånglat för mig rätt så många gånger nu, så Britt-Marie och jag har varit lite besvikna. Det är ju när man kör med dem de går sönder. Nu är det allvar, vet du. Nu är det många som är taggade här. Ja, nu är de nog taggade, du. Fast egentligen så ska de egentligen bara köra felfritt två gånger här för att komma med till final. Så om de bara kör som de brukar normalt sett, så är det inga problem. Nej. Det blir någon som tar i för mycket, utan det är finalen separat som avgör placeringen. Mm. Så det gäller ju att kvala in. Ja. Det är bra, vi behöver inte kvala. Nej, det är bra. Jag tror inte du vill ha mig här då, om du ska köra. Ja, men alltså, kör du rally onotat så spelar det inte så stor roll. Det är klart att en rutinerad kartläsare, när du inte har noter, han tittar på kartan och kan se dumma svängar. Ja. Alltså, men du ser inte alla svängar på kartan. Och sen tittar han på skyltar och sen har man en roadbook i alla fall som kanske förvarnar lite om hur vägskäl och sånt där ser ut. Om ett vägskäl är hårnål eller om det är öppet, det är ju skillnad på hur du tar det. Va? Du kan ju åka mycket fortare in i en öppen sväng än en vinkelsväng. Ja. Ja, det rinner in lite folk här efterhand. Ja, det gör det. Men det mörknar där borta också. Ja. Ja, det enda som är fördel med att bilen har gått sönder, det är att jag har inte behövt tanka sedan jag körde första tävlingen i Simrishamn. Jag var lite ordningar där. De ska nog stänga för lite grejer som var alternativ där nere, tror jag, så att man inte kan köra fel. Det var ju några kors och lite. Ja, just det. För de ska ändra det sen när de här kvalen har körts, då ska de göra om lite där nere. Mm. Okej, det är om en minut det. Så. Ja, men då är vi ju beredda. Ungefär 30 sekunder före brukar man få in tidkortet ifrån funktionären. Det är bara för att man inte ska sticka iväg för tidigt. Ja. Och så stoppar hon in det och så tar hon fram papperna nu och börjar göra sig i ordning. Och jag kollar och nollar trippen och lite sådana där grejer. Nu är det en halv minut kvar. Och då ska man ju vara... Då ska man ju ha fokus. Ja. Nu är det allvar. Mm. Och då börjar man lägger i växel och man lägger ur växel 50-11 gånger. Vet du. För nu har vi bara 15 kvar här. Mm.
tror jag. Det sa de i alla fall. Vi tar väl lugnt. Ja, lite bara. Till affären i alla fall. Ja, det var det. Så. Oh, hej då. Ja, inte dog du inte. Du var ingen rädd. Så, den där vrider du bara på. Då släpper alltihopa. Ja. Ja, vi är på film alltihopa. Ja, jag är sann. Vad bra. Då tar jag hjälmen i min hand här. Det var mycket publik inne. Ja, det var mycket publik. Ja, det var det. Oh, hey. Men hon vinkade åt allihopa. Det var tur det var det. Ja.